Till minne av 6ix9ine och artikel 13 och Black Friday såklart, så ska jag nu kasta mig handlöst in i FF-studio och förbättra stupid och på så sätt rädda 6ix9ine från den knipan han för tillfället befinner sig i. Swisha mig pengar om du vill att jag ska slippa leva på det här och det här. Nej men allvarligt, jag behöver pengar nu, snälla swisha då. Kom igen. Prenumerera om du inte redan gör det. Tryck på like. För nu kör vi! Ska bara inflika här då att 6ix9ine har haft en beef med bland annat Trippie Redd. Jag har redan förbättrat en låt med honom. Tryck på i där så får ni se. Men nu ska vi bara kasta oss som sagt handlös rakt in i... Okej, den är alltså 150 bpm så jag bara tog den så. Och så bara tog jag bort lite grejer så som vi inte behövde i alla fall. Så det här är alltså allt vi har kvar. Rest in peace alla övertoner som YouTube har slukat. Så på det här la jag alltså till mina egna trummor och polissirener och skit. Och här framme kommer då alltså basen in. Här lägger jag in lite av en vox-effekt då för att få den här liksom bara vad fan, nu tror jag någon håller på att dö känslan liksom. Ja, det låter ju jävligt fett och så, men frågan är då, vad fan behöver vi mer nu? Cowbell. För att knyta an till Trippie Redd-videon. Vi behöver lite krisp på den såklart. Någonting sånt här. Fantastiskt. Men det är gött arrangemang här liksom. Intro här, sen ballar du lite här. Sen blir det någon sorts break igen här. Sen går det åt helvete igen med de här cowbellsen och liksom subben och allting. Och sen ballar du allting igen då helt fullständigt. Just här lyssnar vi alltså bara på liksom... Och sen rappar han vers 1 igen, antagligen för att han hade slut på text. Vi behöver något mer aktuellt här alltså. Då har vi genomfört den första av 4 möjliga statsministeromröstningar. Använder mig bara av lagliga sajter, givetvis. Oh my god! Okej, någonting sånt här kanske? Sverige behöver en riktig regering. Veckorna och månaderna går. Man kan alltså inte prata och sondera sig ur detta. Man måste välja en ny statsminister i en riktig omröstning. Okej, någonting sånt där kanske. Det behövs någon som ballar ur mer här liksom på slutet. Efter Ulf Kristersson liksom har sagt några välvalda ord och så bara bitch I'm silly. Och då ska det liksom bara bam tänker jag. Så att det är väl inte mer än att bara helt enkelt slänga in ännu en silent one. Den här får heta massmord tänker jag. Och var lila. Jag vet inte om jag vill att det ska låta så här riktigt spooky. Eller bara liksom väldigt bestämd och... Varför inte båda samtidigt? Ett tips till alla er där ute. Om ni har 2 grejer ni vill göra, men ni vet inte vilken av dem. Då är det bara att göra båda 2 samtidigt. Detta kan man applicera till musikproduktion, man kan applicera det till allt annat i livet också. Vill du göra 2 saker, gör båda samtidigt. Prenumerera för helvete. Jag behöver balla ur den här melodin lite grann känner jag. Det är riktigt. Originalet måste framhävas mer. Ska vi ta en liten lyssning härifrån? Välja en ny statsminister i en riktig omröstning. Det är fantastiskt alltså. Som vanligt finns det bara en sak kvar att göra och ni vet vad. Jag hör mycket snack om den här pluggen och jag kan intyga er att den funkar precis som den ska. Inga skavanker någonstans. Precis så här ska det låta. Veckorna och månaderna går. Man kan alltså inte prata och sondera sig ur det. Man måste välja en ny statsminister. Fantastiskt. Vi har gjort det igen mina vänner. Tryck på prenumerera om du inte redan gör det. Tryck på tummen som pekar uppåt. Nej, nu får det vara nog.